Då kör vi igång. Hej och välkomna allihopa till den här rapportpresentationen av Boklövs kommuniké Q4 2023 med Insplorion. Med oss från bolaget har vi VD Johan Rask och CFO Per Giljam som kommer att ge alla en presentation och avsluta med en Q&A. Så vi välkomnar Johan och Per in i samtalet. Tack så mycket Adam. Jag heter Johan Rask och med mig här har jag Per Giljam också. Vi kommer att presentera bokslutskommunikén Q4 2023. Så, låt oss släppa in Per här till att börja med på första sliden. Tack för det Johan. Yes, då har vi rapporterat fjärde kvartalet och därmed också helår 2023. Om vi börjar på topline där nettoomsättning så har vi en omsättning på 258 000, vilket det är delar av vätgasprojekt då, de befintliga projekten som vi har fakturerat. På rörelsens totala intäkter så ser ni att vi har fortsatt fokus på att aktivera mycket kostnader kopplade till vätgassensor då. Det totala resultatet är lite mer negativt än vanligt, mycket beroende på en nedskrivning som är kopplad till batterisensorutvecklingen. Det som vi valde att lägga in i M8, det är batteriforskningsinstrumentet. Nedskrivningen hör egentligen ihop med den fokuseringen vi gör kopplat till vätgas. Och i somras så hade vi en nedskrivning kopplat till patentet kopplat till batterisensor. Ser vi likvida medel så har vi 11,2 miljoner på banken när vi stänger året. Kassaflödet från löpande och investeringsverksamheten för fullåret är 24,4 miljoner. I mars så har vi ett optionsförfarande, TO2, som är hänförligt till emissionsrundan som vi stängde under kvartalet. Och där då har vi ett kapitaltillskott i samband med det. Väsentliga händelser under kvartalet är såklart företrädesemissionen som tecknades till 60% och inbringande nästan 12 miljoner före emissionskostnader. Efter kvartalet så har vi skickat ut två stycken pressmeddelanden avseende lansering av Atex-certifierad vätgassensor Q1 2025. Det kommer vi prata lite mer om här i rapporten och vi nämnde det också i VD-ordet. Och sen alldeles nyligen så skickade vi ut och publicerade att vi har ingått ett samarbete med ett internationellt kemibolag som är ett spännande projekt som Johan också kommer röra vid här i rapporten. Tack så mycket Per. Då hoppar vi vidare. Bara en liten snabb recap också. Varför gör vi det vi gör? Vätgas, varför är det intressant? Det här är kanske inte helt okänt för många, men en snabb repetition. Vätgas är som en energibärare, kommer att vara en nyckel till en hållbar värld. Det sker otroligt mycket och det här kommer vara en väldigt, väldigt viktig parameter. Det finns lite olika siffror på hur mycket som kommer att investeras, men McKinsey gör i alla fall bedömning att $500 miljarder kommer att investeras till 2030. Och det fina för oss i det här är att oavsett om det är så att du producerar vätgas, den ska lagras, transporteras eller användas, så behövs det sensorer. Och de behövs av huvudsak två skäl. Det är säkerhet. Det måste vara säkert. Och det behövs också för effektivitet. För någonstans i slutändan så kommer vi behöva få bra effektivitet och användning av alla de här $500 miljarderna och mer därtill. Varför kan vi då adressera det här? Jo, vår teknologi och våra sensorer enablar oss att ge specifik detektering av vätgas även när andra gaser är närvarande. Detta är jätteviktigt. En annan parameter som vi får mycket uppmärksamhet är vår snabbhet. Vi har detekterat ner till 0,3 sekunder i responstid, vilket är extremt snabbt. Vi är också oberoende av att det ska finnas syrgas närvarande. Många sensorer behöver detta, men det är inte helt lyckat med tanke på att mycket av det man gör kring vätgasinstallationer idag så vill man att de ska befinna sig i vad vi kallar då en inert miljö där man har tagit bort syret. Och det är ju syftet naturligtvis att öka säkerheten, för om det blir ett läckage så är det inte riktigt lika allvarligt. Men man vill fortfarande mäta om det läcker, annars förflyttar man ju bara problemet. En annan viktig parameter är att det här är en optisk metod i grunden, vilket naturligtvis har en säkerhetsaspekt. Men det gör också
att vi med hjälp av fiberoptik kan utläsa sensorerna på distans, vilket kan vara kritiskt i en del applikationer. Vad är det då vi säljer idag? Det här är vår produkt MPSP1, vår prototyp som vi har kommersiella leveranser som pågår. Den ser ut, den är ungefär lika stor som en knytnäve om man tänker sig storleken. Och som Per nämnde här tidigare så är har vi gått ut med och sagt att den här läckageprodukten kommer att vara ATEX-certifierad Q1 2025 med allt vad det innebär. Tittar man på de affärerna som jag har kommunicerat senaste två kvartalen kan man säga. Jag ska inte gå igenom i detalj på de tre första här, energisystem och på den marina och på flygsidan, för det har vi redan pratat om en hel del. Där håller vi på med leveranser och arbete i de projekten och vi tycker det löper på väldigt bra. Det senaste som Per nämnde här som vi kommunicerade här så sent som igår, det är att vi har ingått ett avtal med ett bolag inom process och kemi där vi kommer att detektera vätgas i en ganska korrosiv miljö där de har problem att hitta sensorer som klarar av detta. Och här kommer vi leverera en variant på MPSP1-detektorn. Det är inte helt ovanligt ska jag säga att många bolag tittar på att till exempel byta ut fossila gaser i en process mot grön vätgas. Och låt säga att det är naturgas du vill byta ut, då hamnar man ofta i problemet att det är svårt att detektera, för det är inte samma sätt att detektera de här två olika gaserna. Och inte sällan så tittar man runt vad som finns ute på marknaden och inser att det finns inget förutom i Splorion, och där får vi mycket intresse och det tycker vi är väldigt roligt förstås. Vad är då vårt fokus framåt? Egentligen inga konstigheter. Vi har den här prototypen som vi säljer. Vi fortsätter sälja den för systemdesign, pilotprojekt, proof of concept, validering med mera. Och vi säljer den för både läcksökning, säkerhet men också processövervakning. Parallellt med detta så är det ett mycket starkt fokus på att ATEX-certifiera en läckagedetektor som vi kan lansera och ha klart till Q1 2025. Och parallellt med allt upp på det här så tittar vi naturligtvis då eller arbetar på partnerskap på två aspekter. Naturligtvis marknadsutrullning för den ATEX-certifierade sensorn, men också för samarbete med kapitalstarka industriella bolag för utveckling inom mer specifika applikationer. Det finns ett antal olika där som kan vara intressanta. Det var faktiskt det som jag kort tänkte prata om, Adam. Hoppas att det finns lite frågor. Ja, tack så mycket för det, både Johan och Per. Och det är självklart helt fritt fram för alla deltagare här att komma in med sina frågor i chatten eller Q&A-funktionen. Men som tack för roligt för den här sessionen så har jag förberett några frågor under tiden här tills eventuella frågor börjar trilla in. Så vi kan börja, det är fantastiskt roligt med nyheter från igår med en ny affär inom en helt ny sektor dessutom. Mm. Så hur ser ni på tidsplanen både för det projektet och även de andra tre pågående kommersiella projekten som ni har? Vad gäller att ta nästa steg in i större försäljningar och som du nämner också där i PM:et att för ett IT-bolag som Inspiron så är det här ett pilotprojekt en viktig del i resan mot större projekt. Ja, absolut, och tack så mycket. Ja, det var jätteroligt. Och det som du säger också, ett ganska nytt område för oss. Och det är också signifikant att det dyker ganska ofta upp nya applikationsområden som man kanske inte alltid har tänkt på. Så det är naturligtvis extra roligt. När det gäller tidsaspekter så klart att det finns väldigt många parametrar i det som inte alltid är alldeles lätt att kontrollera. Så därför går vi heller inte ut med prognoser när vi kommer att ta nästa steg i de individuella casen. Men med det sagt så förbereder oss ju för större volymer och större affärer genom vår ATEX-certifiering. Vi ser det som en väldigt viktig bit för de större affärerna. Sen kan det vara lite individberoende, eller individuellt får man säga. Men med det sagt så är det också väldigt viktigt för oss att vi har ganska många parallella diskussioner pågående som vi kan omvandla till den här typen av affärer och sen större affärer.
fortfarande. På det temat så kom det också en nyhet här nu i veckan. Jag förstår att du kan inte uttala dig om allt kring det såklart. Men nyheten att SAS, Airbus, Vattenfall, Avinor och Swedavia nu genomför en förstudie kring ett ramverk för utrullning av vätgasdrivet flyg i Sverige och Norge. Hur ser du att denna typ av rörelse generellt påverkar er och ert engagemang i det här området? Ja, det är ju jättepositivt, eller vad man nu ska se på det, för flyget står ju inför enorma utmaningar för framtiden att minska sin klimatpåverkan. Det kommer krävas mycket. Så vi är glada att se det här. Vi vet att det finns också andra alternativ. Det kommer komma fler initiativ också kring det här. Och vi tycker att det är väldigt bra. Dels för klimatet och världen som vi lever i. Men vi är också ganska övertygade om att vi har en teknologi som är unikt anpassad för att kunna adressera de behov som finns just inom flyget. Och det vi pratar om är snabbhet, selektivitet, att vi kan verka i syrefria miljöer. Och just inom det här området så förmågan att avläsa fiberoptiskt tror vi också är en avgörande förmåga. Så vi tycker att vi har en väldigt bra passform här. Så vi ser med glädje denna typen av projekt. Det blir spännande att följa. Om vi går och tittar lite mer internt då, och hur ser ni på kostnadssidan i bolaget och flexibiliteten i den här för att fortsätta satsa på resa nu mot lansering här, men ändå på ett sunt vis underhålla med de resurserna ni fick i kapitalet från i höstas här? Ja, det är ju alltid viktigt att hushålla med pengarna på ett smart sätt. Och för oss har det olika saker, men ett sätt är vårt fokus, att hålla vårt fokus. Och som det är just nu så kan man säga att vårt fokus är två delar. Det ena är ATEX-certifiering och det andra är affärer. Och det som är så bra med affärer är att vi gillar verkligen att använda intäkter från kunder för att finansiera verksamheten. Så det blir en viktig parameter för oss när vi går framåt här. I denna typ av försäljning som vi gjorde nu, men också samarbeten och sådana saker. Samtidigt som vi naturligtvis håller pengarna på ett klokt sätt. Och slutligen, och det är som sagt efter den här frågan så jag klar med mitt lilla batteri här, men FOG-funktionen här är aktiverad, så det är bara att ställa frågor i den om ni har några frågor. Men avslutningsvis, så vad är de främsta faktorerna som att både ni och aktieägare ska vara trygga i att Insporum inom en snar framtid kommer ha kommersiella lanserade produkter på marknaden? Ja, egentligen så vill jag våga påstå att vi faktiskt har en kommersiell produkt lanserad på marknaden. Men vi kommer att ha en certifierad kommersiell produkt på marknaden i inte allt för lång framtid. Men vi är ju faktiskt ute och säljer redan idag. Och det tycker jag visar på två saker. Dels så tar det ner den övergripande risken i caset. Men det visar också tydligt att det finns ett kundbehov där och att vi har en teknologi som är anpassad för att lösa dessa saker. Det är inte en PowerPoint-grej utan det är på riktigt med riktiga kunder. Och sen utan på något sätt att pröva mig själv i det här så vill jag poängtera våra team. Framförallt har vi ett teknikteam och ett affärsutvecklingsteam som brinner för de här sakerna. Och det är att hålla ett starkt fokus där. Gör i alla fall att jag känner mig trygg. Det är inte riskfri värld vi lever i, men jag känner mig trygg. Låter som en bra och positiv not att avsluta på här. För jag ser inte att det har kommit in några övriga frågor. Så både vi som har lyssnat och vi från Investor Target som fått förtroendet att prata med er här idag. Tack så jättemycket för presentationen och tiden. Så önskar vi alla en fin helg. Stort tack. Tack så mycket. Trevlig helg allihopa. Ha det gott.